Ja, hej och välkomna till den hemliga porten utav, ja det är ett gäng. Jag tror de har skylt här lite längre fram. Det här är, oj, jag kom på att de har, det här är en, sådär. Vad heter det? Sådär, kista. Det här gjordes i 1.7 och jag spelade den här en gång förut. Och det här är typ den enda revisit jag någonsin kommer göra, tänkte jag säga. Nej, men det är väldigt sällan jag gör en revisit av en map som jag spelar förut. För att det är ganska tråkigt att göra revisits. Så det här kommer jag spela igenom lite lekande lätt eller fort, eller måste jag säga. Undrar. Jag har inte sett någon skylt än. Ja. Anledningen att jag spelar om den här är för att de har lagt ner väldigt mycket tid och den är liksom bra den här mappen. Förutom ett parti och det har jag nämnt i jag nämnde det som ett exempel i den här custom maps vloggen jag la upp. Ja, den här när jag går igenom regler för custom maps. Och den regeln var att vet jag. Jo, det var en skog. Eller ja, det var ingen arbetsamma grejer, partier. Som det här till exempel. Nu ska vi städa. Fast det är inte så här, nu ska vi städa upp hela rummet. Utan vi räcker dra den där en spak. Eller i och för sig, det här är ett äventyr för er. En spak, det kanske öppnar en dörr någonstans. Eller någon, ja, ja. Precis, och det har det gjort. Det kan jag lova. Intyg om. Det här är nog. Jag tror den här var ganska dödtom. Man kan klittra upp här. Men här uppe finns det ingenting annat än utsikt. Jo, nej, men den här mappen, den hade en skog. Det tog jag upp som ett exempel på arbetsamma saker som jag inte vill göra. Och det tog en halvtimme för mig att klara av och meja ner i hela skogen. Eller inte meja ner. Alltså till slut så fuskade jag och grävde mig ur och fixa en massa tools och grejer så att jag kunde bygga en. Vad var det jag byggde? Jo, en flint och en stil. Och sen slog jag eld på hela skogen. Så hittade jag rätt till slut. Men får se. Där, nej, där ska vi inte. Det här, dörren öppnar sig, hade jag för mig, men det var inte. Men, var den där lilla stugan här borta? Här borta. Nej, det var det inte. Var det i första stugan? Den var inte den jag var i nu. Det var det. Det var inte där alltså. så. Ja. Ja. Men. Det var här jag var ner. Drog i spaken. Jag har ju så för mig att det var här inne. Tar. Kolla alla husen igen. Sista runda bara. Sen kollar vi. Nej, det var här. Du är just nu i ett safe house eller safe room. Läs reglerna. Inga mods är tillåtet eller andra fusk. Ha peaceful. Du får bara ta sönder mossstone. Det här var någonting jag glömde också. Men lycka till Drimse, Ballpark Andreas och J. Joel. Välkommen till den hemliga porten. Här är en massa. Den där kommer jag inte använda. Eller jag behöver använda på en på ett bra tag. Men
Okej, vi går ner här och ser vad som finns här. Det börjar du bör räkna netherrack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20 igen. Ja. Nej, nu tar vi ånger oss på. Jaha, det här kommer ju, det är per automatik, det är fina. Ja, nej, fan det är, våga inte chansa. Ta nästa gång. Oj. Vänta, 21, räknar jag med dem som var här då? Det gjorde jag väl inte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Sådär, nu har jag fan räknat. Satan. Nej! Det hann i kapp mig. Man måste typ... Spinga fort. Springa fort. Eller ja, inte springa fort. Nej! Annars. Nej! Det där är ju så jävla på fisans mosse hela tiden. Gång, men det behöver vi inte få. Hur många netherrack finns det? Det finns 21. 21, 22, 21. Och här är det mörkt. Ingenting i tak här. Nix, nix. Här kan vi ta och hoppa ner, för det är vatten här. Och här tackar vi skaparen utav den här funktionen. Notcho Jens skulle jag gissa är ansvarig för den. Här var det någonting jag hade extremt svårt att hitta förut. Här är det så här, oha, kom man hit? Och ja, förra gången jag körde här, jag såg absolut ingenting. Jag hittade den där dörren och så bara, nej, ingenting att öppna med. Men jag kommer inte ihåg vart det finns någon. Men det ska, jag tror det ska finnas en spak här någonstans. Eller så har jag material till att tillverka. En kista, ja. Där är en pressure plate. Så var det. Nu ska vi se här. Sätt ner den. Kan vi gå in där. Hoppas du har kvar dina torch. Ja, det har jag. Massor med torch. Facklor. Ja. Det här med... Ja, det här är jag. Fan, hittar du rätt på en gång. 3, 5, 9. Här har jag för mig också. Jag råkar göra en blunder, så jag bara... Drog så här, 7, ja, massa så här andra bara för att jävlas liksom så. För jag tyckte det var jätteskoj. Sen fick jag inte det att öppnas. 3, 5 och 9. Så ska vi tycka den. Så ska vi öppna här. Ja, nu kommer vi vidare. Sandtemplet. Spring, hoppa, ät. Här har vi mat. Fisk är väl kanske inte roligast vi tar. Äpple.
Kan vi ta allihopa precis. Allt utom tårtan stackare. Alltså vi har bara en tårta som är lugnt. Strings vet jag inte om vi kommer behöva längre fram. Men jag har aldrig behövt det förut. Men det där är såhär. Man blir skjuten. Nej. Men vänta, jag måste ju käka. Alltså det är just det. Det här gjordes ju 1.7. Så att de får överseende med att jag inte tänker bara springa och hoppa och äta. För att äta liksom drar ju ner hastigheten i 1.8 nu. Så det kan ju de fet glömma. Att jag tänker liksom äta och försöka hoppa genom eld. Och ja, det tar ju lite längre tid innan hälsan regenereras, jag vet inte, genereras, återskapas, återhämtar sig. Det ser bra ut. Aj. Jaha. Aj. Aj. Man åker på spö när man åker rails. Rails on fire! Det var den här skogen jag kom till som jag bara, nej. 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 Så. Det är inte så svårt att liksom navigera så där mellan, men kom man hit, hitta en spak i skogen och sätt på obsidian. Ja. Och nu ska vi hitta en spak i skogen. Och nu gick man omkring och letade så här. Ja, fast nu. Och sen till slut man bara, här kanske finns det uppe i trä. Man börjar kolla så här. Finns det någon kista här någonstans i trä? Och jag kan ju... man klättrar upp här. Går det inte på trä. Sådär. Så ja, får ni lite mer översikt liksom. Det tog typ en halvtimme och med ner den här skogen. Eller ja, nästan en halvtimme. 20 minuter sen gav vi upp och sen hackade mig in genom väggen ner. Och hittade... iron och gjorde en ugn, smält iron och gjorde en iron ingot, nej vad säger jag, flint en stil. Men här är en någonstans där det är, vi tar och spar oss någon bonfusk här. Och jag hade även glömt bort att moston fick man ta bort, så att det visste inte jag när jag kom dit. Vänta då, nu måste hon komma till användning. Ja, så att jag hittar den där efter typ 20 minuter någonting. Eller en kvart kanske. Ja, skitsamma. Men det var ju så här, bara, hon såg ju suspekt ut, men tänkte, ja, kanske är någonting ovanför. Skitsamma, jag ska ta det på gnälla på den här mappen. Nu är en klän. Så längre så här har jag inte kört. Jag körde hit och sen hugg ner snön i arbete. Så nu är resten i blindo. Och för er som inte vet alla gånger så är det ju... ja, alla maps jag kör är i blindo. Förutom början på den här mappen då, som inte var i blindo. Och ibland då betyder det alltså att jag inte har kört mappen innan. Men det här är ju då ett undantag. Här är det is. Och här är det, tänk på att du får ta sönder mossen. Ja. Den påminnelsen skulle jag gärna vilja haft i rummet innan liksom. Mossen. Här får jag ta sönder. Okej, slimeball. Jag tror inte jag kommer behöva så många. Kasta slime här. Men det är inte kasta. Det går inte att kasta så. Utan man måste... Inga torches. Nej, det... Tänker jag ju inte lägga ner. För då... halkar mig rakt igenom golvet. Men det här var en cool dröm. Oh,
Jag får ju... Nej, det ska jag inte. Men vad fan är man glider omkring här. Inga torches. Nej, där var det inte åt vänster. Lika bra att jag går den vägen. Där ska det vara åt vänsterskänd. Här var det åt vänsterskänd dock. Ja, men då är vi utforskade den här delen. Det här var inget av intresse. Men det är schysst med golv, för man får en sån här uppfattning utav hur stort rummet är. Så då känns det lite som att det här kommer att vara återvänskan. Nej, men jag får en uppfattning om åt vilket håll jag ska arbeta mig mot. Jag gissar att det är ditåt, men jag håller på att ta lite andra vägar. Först, men nej, här märker det vara slut på olja, tänkte jag säga, men det kanske är där. Nej, då var det förra vägen jag skulle ha tagit, men lika kul att utforska för det, tänkte jag säga, men det var inte skoj alls. Det här är inte svar negativt. Det var oss in här och sen sätter vi spår hitåt. Passa på att slänga en slime som vi plockar upp. Undrar om den åker, jag måste bara testa det. Nej, de åker inte snabbare bara för att man kastar dem i farten, så att säga. Knapp. Ja, nu då. Någonting händer i närheten, så jag gissar att det på andra sidan är... Nej, inte in där. Men här kan man ju gå. Yes. Nu är jävla mycket belysning här, tycker jag, så att... Ska man kika här, kolla bara på höger sida. Där kollar jag också. Ta sönder måste hon. Svar nej! Jag vill inte! Okej, okay, ta bort måste hon. Vi ser här. Nu kommer ut. Den här är en... borttappade porten, eller vad heter det? Element, tempel. Du ska klara alla fyra tempel och hitta fyra levers till porten bakom denna väggen. Dra sedan ner alla levers. Här hade vi mat och spadar. Ja, vi tar och lägger ur oss hälften. Så där. Hälften, så... Nej, det var inte hälften. Inte fall att man skulle åka på däng, så har vi resurs vattentempel. Vad är det för tempel då? Lavatempel. Det tar vi oss bara till sist, säga. Men vi kollar vad det finns. Lufttempel. Ja, nu har vi gått in här, så nu kör vi på den. Ja, det har inte stått någonting om någon svårighetsgrad, så jag antar att det är okej för mig att köra på peaceful. Varpå mat blir snudd på överflödigt, men... En lever? Ja. Det var det här templet. Se, diamanten känns som att den är... Men där ska man ju kunna hoppa direkt. Ja. Ja. Den här vägen istället. Sådär. Va? Luft.
Ner den, så har vi den nedsatt. Här har vi jordtemplet. Oh. Earth. Wind and fire. Jaha, det är här. Spaden kommer till användning i sig. Måste. Ja, det är mer. Men är det här liksom ett tempel eller är det bara en vägg? Ett stort jävla utgrävningsprojekt. Nu är ju så här. Oj, oj, oj. Det som jag hade sagt i min custom maps grej. Ja, där hittar vi den där på en gång, så det var inte så svårt. Men jag blir ju nyfiken. Finns det mer? Ja, nu kissa till. Och en diamant. Ja. Jack-o-lantar. Ja, där är en sån. Guld. 5 guld. 6 guld. Senare. Hur högt det är? Då måste vi kolla. Just nu håller jag bara mest på att utforska mappen. Eller det här. Jordtempel. Det här är inget. Alltså jordtempel. Det här är ju bara jord. Det är inget tempel på något sätt. Liksom. Om jag får lov att vara lite kritisk. Lava templet, det tar vi sist. Just det, vi kan ju ta och sätta fast den här. Jordtemplet. Och diamant kan vi ju lägga ur oss här. Det är en safe chest, känns det som. Tårtan. Ja, vad ska jag med tårta till? Spaden är nästan fördärvad. Vi tar och byter spad. Den här spaden är kyr. Vattentempel. Oj, oj, oj. Här var det vatten. Men vad är meningen här då? Så här. Åk upp för luft. Ta, sen, ta sönder red wool. Okej. Okay. Här har vi red wool. Oj, oj. Luft. Är det här red wool? Det ser ut som red wool. Eller så är det dört. Diamant. Luft. Ja. Som ni märker så har jag jättekul här. Nej, det är inte så här överdrivet jobbigt kämpemapp, men fick jag det? Ja, nu fick jag. Tar vi, lägger ur oss diamanten och sen tar vi, sätter upp den här sista, tänkte jag säga näst sista. Vi har ett lava tempel kvar också. Vattenspaken. Ja, vi går in här och dör. Men det fanns ingen säng här någonstans. Och är vi verkligen så? Ja, det är ganska djupt nere kanske. Okej, lava. Skulle haft en. Alltså gold. Varför kan man inte göra gold buckets? Ja, men det här är inte så svårt. Men guld. Vad ska jag med guld till? Fan. Jag hade ju en skiftknappen där hela tiden.
Men sen fick Skift för sig att nej, jag har inte upptryckt eller intryckt längre. För att du har precis öppnat en kista. Så det är värt att hålla i beräkningarna till nästa gång man stöter på en kista i ett lavatempel. Och man håller på och smyger sig fram. Och där hade vi lite eld. Och en lever och den har vi där. Ja, jag är glad att jag inte behövde hoppa en massa. Så där, då har vi alla levers. Ska vi ta med oss där vi har lagt här. Vi har spad nej just det, röda öppen hade vi också. Massor med röda öppen. Säkert bara för skojs, trodde jag. Men måste ta lite skada. Dun, dun, dun. Nu drar vi med spaken och ser vad som händer. Nu ska vi äta rött äpple. Aj. Nej. Man fick äta att... Nej, måste vara hungrig på det. Det kan man inte bli. Här är nya Netherrack. Om ni inte har sett den tidigare. Building terrain. Nu ska vi se vad finns här. Och ja, vi hittar en lagattack utan dess like. Ja, vi kommer igen. Tack för att du har spelat på våran custom map. Ja, varsågod. Ja, här blir man belönad med saker. Här har vi en spak. Det lät som att någonting pass till. Ah, vilket avslut. Ja, den här mappen får 3 av 6. 3 av 6 simmande kossor får den. Ja, nej, men jag får tacka för mig för den här gången. Så får vi synas snart i nästa mapp. Så på återseende, hej!